12 hästar har vi med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startpilen fältet. Jag börjar med galopp nummer 8, Diggers Elias. Nummer 1, UPV Sund, 4, Blackline LG kör om täten. Vi har en galopp i början även för nummer 3, Ali G Newport. 1, UPV Sund i rygg där bakom, 4, Blackline SG. Som tredje S2, Lox Xavier. Men det är Håkan B. Johansson i täten med nummer 1, UPV Sund. Som fjärde S på innerspår 6, Out of Sterling. Vi kommer upp till första 500 meterna på snabba 11,6. Som första östra spår är nummer 10, Green Hills Amigo. I täten ett UPV Sund som har 1400 meter kvar till mål. Vi har som andra häst i denna spår nummer 9, Barfighter LM. Tredje utvändigt för 12, Attitude Pellini. Fältet avslutas av nummer 5, Tenderlight och 7, Pitcairn Island. Första varvet öppnar vi på 1.14,8, vilket får betecknas som små. Snabbt tempo, ett varv kvar till mål. UPV Sund, Håkan med Johansson före fyra, Blackline SG. Liten lucka ner till tredje hästen som är 2, Lox Xavier. Rörelse från kön då nummer 9, Barfighter LM och Olof Thorsson går ut som första häst i tredje spår och börjar avancera framåt. Ut i andra spår där nummer 6, Out of Sterling. Har på insidan om sig 5, Tenderlight. Men det är långt, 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 långt fram till ledarduon där vi har nummer 1, UPV Sund. Som öppnar 1500 meter på 1.14,8. Banmästare Håkan B. Johansson lägger sig tillbaka i jänkarvagnen. Skuggas i rygg av nummer 4, Blackline SG. 450 meter kvar till mål. 1, UPV Sund har spårat varje meter. Har han kanske den värsta konkurrenten i ryggen, nummer 4, Blackline SG. SLG. 300 meter kvar till mål. 1 UPV Sund i ryggen nummer 4, Blackline LG. 1 UPV Sund försöker att sticka undan. Vem har bäst moral till slut? 1 UPV Sund sticker undan. 4 Blackline LG kan inte riktigt haka på. Detta loppet, det vinns av nummer 1, UPV Sund. Håkan B. Johansson, Stefan Persson. Avslutar kvällen, UPV Sund. Diskvalificerad nummer 8, Diggers Elias. Då har vi resultatet klart för lopp 11, V33, Ladegårds Ingredes amatörserie omgång 7. Här gick segern till nummer 1, UPV Sund, Håkan B. Johansson. 2 slutade nummer 4, Blackline LG, Jens Laursen. Och 3 slutade nummer 2, Lock Xavier, Åsa Svensson. Tränar nummer 1, UPV Sund, gör Stefan Persson. Äger gör Stallabel HB från Kvibille. Och uppfödare är Erikssons trottning Sigtuna.
Håkan B. Johansson avslutar kvällen med UPV Sund. Och han har fyra stycken små, små fans med sig. Och vi ger blommorna till mannen i gult. Vilka är de här? Ja, två av mina söner och det är min brorsas dotter den ena och tränarens grabb den andra. Vilket travgäng. Ja, det är trav för hela slanten nu. Det här var ju en straffspark, men även om de ska väl slås i mål. Ja, så är det ju. Det var ju väldigt bra. Stefan deklarerade innan att den var så här bra, så att det kändes skönt. Deklarerar Stefan Persson något sånt? Ja, han frågade mig innan anmälning om jag ville köra en som var helt klar, och det ville jag. Trodde du att du var helt klar hela veckan då? Nej, det gör man väl aldrig för man är i mål, men det kändes väldigt bra det här. Gjorde. Hur ofta får man den där, liksom, att vill du köra en som du inte kan torska med? Ja, det är inte så ofta, men de gångerna man får det så är det jäkligt kul. Krafter kvar i mål? Det vet jag inte. Kanske inte så jättemycket. Han låg på lite väl hårt under vägen, så att, det vet jag inte. Men han kändes rejäl i alla fall. Du ville alltså köra långsammare? Ja, helst hade jag velat det. Imorgon är det nattrav på Halmstad. Hur känns det? Ja, det känns väl sådär precis nu, men det får vi ta det också. Grattis Håkan. Tack så mycket. Håkan med Johansson med barn och familj och vänner och allt vad det var. Han vinner i alla fall lopp 1 med Stefan Perssons UPV Sund. Det var Ladegårds Redes amatörserie lopp 11. Sista loppet för dagen. Varmt välkommen nästa torsdag den 1 augusti då vi återigen kör trav. Här ser vi då i segerfledning Halmstads eminente barnskötare Håkan B. Johansson lätt tillbaka lutad i jänkarbike för dagen tillsammans med nummer 1 UPV Sund. Totoresultatet härifrån lopp 11. Segern gick till